Ik met Maria, mijn zuster, ik morgen waar een merft, waar een hond som hulja de os van goe. Ook zijn waar een film, een astura, te greten. Amon liste, som om deinen de kanapu, sier de alle. Jag heter så som min farmor heter, Lydia. Hur många har du nu? Jag har bara inte hållit mig så. Jag har bara inte hållit mig så. Jag har bara inte hållit mig så. Конечно, не скучно. Sister on border of the economy. There's some don't share the pass in front of Iceland. I'm just going to see you. I'm going to put it from Lida. I'm going to see you in the dream. Get up, boy. I'm going to Hos vänner, hålla mig. Fyra barn hade jag. Fyra pojkar och gossar. Ingen flicka hade jag inte. Ungdom hade jag som han gratulerade mig på födelsedagen. Jag gav ju ingen svar åt honom, så att han väl tänker att jag är död. Mamma, insult перенесло. Det är bara att en kan leva en så lång tid. Gud, detta allt.